I den här uppgiften så ska jag rita upp då den här tredjegradsfunktionen på ett digitalt verktyg. Jag väljer miniräknaren, jag trycker 5. Jag tar och trycker exit för att gå tillbaks, går upp ett steg och trycker delete F1. Och så sen så skriver jag in det här då, 3 parentes x plus 1, ny parentes x minus 3, ny parentes x minus 5. Så där, trycker enter, trycker shift V window för att ställa in. Och så sen väljer jag draw för att rita upp och då ser jag att den ser ut så här. Jag kan ändra skalan i y-led lite grann. Jag trycker shift V window och så sen så ändrar jag då y-värden. Från minsta kan vi ta minus 25 till största plus 25 så får vi det lite större. Trycker draw här och då ser den ut så här. Jag fick med den där böjen men jag fick inte med det här. Så jag trycker shift V window igen, går ner. Och så väljer jag 35 här, enter. Väljer draw, se vad som händer, får fortfarande inte med. Så här kan man få göra några gånger. Så vi klämmer till med 60 där. Väljer draw och nu så ser vi att vi får den. Den här tredjegradsfunktionen då har 3 stycken nollställen. Vi kan kontrollera om det stämmer. Shift, G, solve och sedan rot så letar den reda på första. Minus 1, trycker pil höger, får jag den andra som är x-värde 3. Och det tredje nollstället, x lika med 5. Så det verkar ju stämma med den funktion som jag har skrivit upp.